Ja, nu är jag inte riktigt säker på dels hur lång tid det här kommer att ta, därför att Mark och jag har haft en viss kommunikation, men som inte riktigt har fungerat eftersom vi båda är ganska upptagna. Så därför kommer det här att vara ganska mycket överlapp, å andra sidan en repetition, en korrekt pedagogisk, ett korrekt pedagogiskt trick, så att det kanske inte gör så mycket. Jag kommer att gå igenom lite basala grejer som ni kanske bara kan luta er tillbaka till. Sen kommer jag att ta av åt lite annat håll än vad Mark gjorde i alla fall. Och orsaken till att jag egentligen tar upp den här med historiken är att det är lite grann det som Mark sa, att det kanske är kejsarens nya kläder det här. Men i så fall är det i alla fall nya kläder, vilket kan vara intressant. Sen vill jag också redan innan någon blir upprörd här, det kan hända att man blir det, att jag är alltså ekolog med intresse för hur man ska förvalta ekologi och ekosystem. Och det är det som är min utgångspunkt här. Nu gäller det att trycka rätt här. Så. Den här har ni sett förut. Det är Naturvårdsverkets definition av ekosystemtjänster som jag egentligen tycker, jag vet inte om den är perfekt, men det är bara att följa med den tycker jag. För det är den som både Naturvårdsverket och TEB, som jag beundrar mycket, har egentligen bestämt sig för. Ekosystemens direkta och indirekta bidrag till människors välbefinnande. Och den här bygger på tidigare definitioner som ni kan se här under, några av dem. Det jag vill påpeka speciellt här, det är alltså det här, det är både direkta och indirekta bidrag. Det är alltså inte bara jord- och skogsbruk, utan det är betydligt mer. Det har Mark redan sagt också. Vad jag skulle vilja understryka här framför allt, det är att ekosystemtjänster är alltså naturliga processer som då är till nytta för människor och för samhället. Ibland för enskilda människor, ibland för hela samhället. Och kanske inte då nödvändigtvis för enskilda människor. Vi kommer tillbaka till det. Men det som är viktigt att komma ihåg och som jag tror att man ofta glömmer, det är att de här ekosystemtjänsterna, för att vara en ekosystemtjänst i alla fall, de utförs alltså av organismer. Så det är ekologiska och biologiska processer som vi talar om. En del vill till exempel hävda att vindkraft skulle vara att utnyttja ekosystemtjänsten. Som biolog tycker jag att det är lite att tänja på begreppet kanske. Och poängen, återigen då, att synliggöra hur samhället och människors välbefinnande beror av naturen. Och jag skulle vilja hävda att det är bara ibland som de kan värderas ekonomiskt. Och det här diskuteras ganska ingående i den här utredningen som Mark också nämnde. Men det innebär ju inte att man ska låta bli att göra det. Om vi tittar tillbaka så givetvis har man känt till nyttan av naturen. Eller ska vi kalla det för naturkapitalet kanske. Det har man känt till redan sedan antiken och det skulle kunna dra 5 minuter om som jag inte tänker göra. För det intressanta är att ekosystemtjänsternas förhistoria börjar egentligen någonstans på 1600-1700-talen. Precis när vi fick en resursbrist man utvärderade till eller började utvandra till Amerika till exempel. Och den här resursbristen som samhället kände av, den ledde då till en inventering av naturtillgångar. Och då kan vi då gå tillbaka till den svenska historien här då. Vem gjorde den första inventeringen av ekosystemtjänster? Ja. Det var faktiskt hans uppdrag att inventera nyttan av naturen när han åkte runt på de här svenska resorna. Här är några exempel, han gjorde några till faktiskt. Och så det finns egentligen en direkt tanke koppling mellan Linnés uppdrag av någon av de här självhärskarna, eller vad de nu kan tänkas ha varit på 1700-talet, och det här senaste bidraget, UK National Ecosystem Assessment. Och det tror jag är viktigt att vi kommer ihåg att den kopplingen finns. Och till exempel, Linné skriver då det att han besökte Öland och Gotland och studerade deras ekonomi och naturalhistoria. Och sen så noterar han då förstås att inbyggarna lever ute i härliga och behagliga land. Så han tittar även på de kulturella ekosystemtjänsterna tydligen. Och framförallt så är han då intresserad av jordbruk, skogsbruk och diverse gruvnäring och sånt. Det vill säga naturresurser egentligen. Och då, jag tror att Linné är ett ganska bra exempel på det intresse man hade för naturen under 1700-talet eller under ekonomins, jag vet inte om man ska säga fosterstadium. Jag vet inte om Ingmar vill ändra på det. Men sen har jag hämtat några figurer här från en artikel av Erik Gomes Baggetun som utifrån sitt perspektiv, och det är förstås bara ett perspektiv, de menar att
Under 1800-talet så var faktiskt naturen ganska synlig i den klassiska ekonomin. Både om man läser Adam Smith och till exempel Karl Marx, så ser man naturkapitalet, eller naturen om man vill tolka det så, som en av tre viktiga produktionsfaktorer tillsammans med arbete och kapital. Och det kallar då Erik Gomes Baggetun för den klassiska ekonomin. Sen efterhand så började man se naturkapitalet som mer utbytbart, och det började försvinna ur ekonomin, vilket Erik Baggetun då kallar för den nyklassiska ekonomin, eller ekonomi som är losskopplat från naturen. Och ett bra exempel på det här är åtminstone det som många ekologer använder som någon sorts skrämseluttryck då. Robert Solows The World Can In Effect Get Along Without Natural Resources, vilket är så losskopplat från naturen som man kan bli inom ekonomin. Men det som är lite intressant då är att sen återuppstår naturkapitalet eller naturen igen som ekosystemtjänster, och som är väldigt mycket omdiskuterat inom ekonomin just nu. Och Ing-Marie kommer säkert att diskutera det här mer. Men jag tror att det här bygger lite grann på att vi återigen börjar uppleva att vi har hamnat i en situation där vi lever under resursknapphet. Och under resursknapphet så behöver man inventera sitt kapital på ett eller annat sätt. Tittar man tillbaka på förhållandet till naturen inom ekologi eller inom samhället i allmänhet, så kan man se att det egentligen finns två motpoler inom synen på naturen. Donald Wooster, som har skrivit en bok som jag uppskattar mycket, som heter De ekologiska idéernas idéhistoria, tror jag. Han skiljer på en arkadisk och en imperialistisk syn på naturen som ofta har funnits i samma sammanhang. Då. Och den första då är den som till exempel Linné ger uttryck för när han beskriver förundran och vördnad inför naturen, och kanske naturen som god, i Linnés fall då given av Gud. Den andra traditionen är kanske mera, man beskriver då naturen som en maskin, och där naturen egentligen bara finns till för människans nytta. Och de här två traditionerna, de växer liksom ihop på olika sätt. I Linné växer de ihop på ett sätt, och här på SLU har de kanske växt ihop på ett annat sätt. Och vi har alltid haft lite svårt att hantera den här relationen mellan att bevara och se naturen som god och bevaransvärd och ha ett egenvärde, och det faktum att vi också måste nyttja naturen på ett eller annat sätt. Och jag tycker det här är en ganska intressant motsättning som då tydligen också finns inom CBD, om man ska tolka Marx föredrag här. Att vi har väldigt svårt att hantera den här nyttan relativt vördnaden för naturen på ett eller annat sätt. Vi fortsätter raskt med ekosystemtjänsternas historia här då. Under 1950-1990 så upplevde vi då jordbrukets intensifiering, gröna revolutionen, och där ekologi, tror det eller ej, faktiskt införde eller tog språng i att vara ett sätt att kunna nyttja naturen. Där tillämpad ekologi faktiskt i mångt och mycket beskrev hur vi skulle kunna nyttja naturen genom att nyttja ekosystemtjänsterna. Och sen kom då miljökrisen, och man började uppleva att det också kanske finns ett värde av naturen, speciellt när den inte fungerar längre. Och så har vi då hållbarhetsdiskussionen, kom från 1980-talet, och CBD 1992 var då ganska vaket, skulle man kunna säga, där man både tar upp den här bevarande traditionen och hållbart nyttjande. Men frågan är då förstås, hur ska det här ske? När det gäller ekosystemtjänster så har det diskuterats väldigt mycket, och eftersom man är en del av den processen just nu så vet jag inte riktigt hur jag ska liksom ge någon historia här. Men en del har, och Mark har varit inne på det, att ekosystemtjänster skulle kunna ses som en del av kommodifieringen, alltså hur något börjar betraktas som en vara. Som en del av kommodifieringen av naturen och ekosystemen. Och det här kan man se ganska tidigt, redan under 1990-talet, i boken Nature Services och den här mycket omdiskuterade artikeln av Robert Costanza om hur man kunde värdera ekosystemtjänsten eller ekosystemen, där de kom fram till att ekosystemen egentligen var värda åtminstone dubbla bruttonationalprodukten, om vi nu ens ska tro på den storleksordningen, eller om det överhuvudtaget går att räkna på det viset.
Men det här, The Economics of Ecosystems and Biodiversity, TEB, är också då en del av den här traditionen, menar kritikerna i alla fall. Och där har vi då Millennium Ecosystem Assessment, UKNEA och även EUs MAES-arbete, som också delvis följer den här traditionen av att om man ska sätta ett värde på ekosystemtjänsterna så blir de liksom synliggjorda. Det är själva värderingen som synliggör. Som biolog känns det där lite underligt. Mark också gav uttryck för den ståndpunkten. Men jag tror att det är ett faktum som vi får leva med. Så då kan man fråga sig vad egentligen ekosystemtjänster är. Är man positiv så kan man säga att det är ett pedagogiskt redskap för att synliggöra naturen för politiker och planerare. Det är ett redskap i naturresursförvaltningen. Och det här är den, skulle jag vilja mena i alla fall, ursprungliga betydelsen som sätter ekologiska frågor i fokus. Därför att ursprungligen så var ekosystemtjänster ett ekologiskt begrepp. Det var ekologerna som upplevde att de blev sidsteppade och ville liksom återkomma in på den politiska arenan, om man ska vara elak kanske. Men ekosystemtjänster är också ett sätt att sätta pris på naturen. Och som de elaka då säger, till att göra naturen till ännu en vara på marknaden. Och då skulle jag vilja mena att det kanske den här traditionen eller idén menar att det är bra med en förvaltning av typen att om vi bara sätter ett pris så kommer vi också kunna utforma en bra policy. Och Gomes Baggetun menar att ekosystemtjänstbegreppet med den synvinkeln då är ett sätt att, för ekonomer att annektera att ekonomer och politiker har annekterat ekosystembegreppet som ett sätt att förvalta naturen genom att vara ekonomiska. Och jag tror att vi måste se ekosystembegreppet som båda de här sakerna och kanske också på några andra sätt. Man är emellertid ganska överens om några saker. Och jag tror att den här är väldigt gedigna men förstås också möjlig att kritisera på väldigt många olika punkter. Det här arbetet med i Storbritannien, det UKNEA, har fört ekosystemtjänstbegreppet framåt. Jag kommer komma tillbaka till det alldeles strax. Men det första som jag tror man är ganska överens om är att samhällets välfärd, åtminstone till en betydande del, faktiskt beror på ekosystemtjänster. Citatet kan ni läsa själva. Det som är poängen med det är att de är consistently undervalued in economic analysis and decision making. Och det är därför som det finns en policy kring det här. Den andra saken som jag skulle vilja lyfta fram härifrån och som inte så många gör, det är att de är väldigt tydliga på att det inte finns några enkla win-win-situationer när det gäller att hantera naturen. Att det kommer att vara avvägningar och konflikter och trade-offs ska det stå, men det blev väl bakom den där då, ja. Mellan framförallt försörjande ekosystemtjänster, de som har att göra med produktion, jord- och skogsbruk om vi ska, och fiske då kanske också, och de andra ekosystemtjänsterna. Och det här är UKNEA väldigt tydliga med. Det som möjligtvis är förvånande är att de har väldigt lite data bakom, men jag kommer komma tillbaka till det senare. Och därför blev då ekosystemtjänster politik. Och Mark har redan berättat om det här MAES-arbetet så jag hoppar den här bilden, men jag vill bara påpeka att återigen det handlar om att kartlägga och utvärdera eller värdera multipla ekosystemtjänster, inte bara produktion. Den här klassificeringen har varit ett ganska stort arbete kring och Mark nämnde Millennium Ecosystem Assessment där vi har de reglerande, understödjande, försörjande och kulturella ekosystemtjänsterna. Nu kommer en sån här förfärlig figur, men jag tror ändå att vi ska kunna bringa viss ordning i den efter ett tag. UKNEA, som jag alltså är ganska positiv till, de ändrade om den här klassificeringen och började då här borta med att de har ekosystemprocesser eller intermediära tjänster. Det är den klassiska ekosystemekologins intresseområde det här. Primärproduktion, vattencykeln, soil formation, vad heter det? Markbördighet, kvävets kretslopp och nedbrytning och så vidare. Och de ligger då bakom, de är kanske delvis supporting, en del av dem där. De ligger bakom de direkta ekosystemtjänsterna som handlar om produktion av till exempel grödor och djur eller fisk eller träd som en del är intresserad av, till exempel Göran. Då. Och de här direkta ekosystemtjänsterna de producerar sedan varor med hjälp av annat kapital som då är mänskligt.
Och dessa varor kan sedan då ha olika värden. Och då ska vi dela upp det här på två saker, tror jag. Det första är att det finns en del som faktiskt handlar om de ekologiska processerna som ligger bakom alla de här ekosystemtjänsterna. Och den är den som till exempel jag som ekolog är tämligen kompetent, tycker jag nog. I alla fall jämfört med andra vetenskapsgrenar. Sen finns det en annan del här som jag inte är kompetent i. Och det är den här som handlar om hur man värderar de här sakerna egentligen. Och vad som var intressant med UKNA är att de var väldigt tydliga på att det är inte bara en ekonomisk värdering det här handlar om. De lyfter fram i sitt fall då en dels ekonomiska värden, sedan hälsovärden och så de här sociala och kulturella värdena. Och medan ekonomiska värden förmodligen går att värdera ekonomiskt, det måste vi väl ändå anta, så är de här två betydligt knepigare att värdera. Och det kanske till och med så att vi inte ska använda ekonomi för dem. Det diskuteras i alla fall ibland. Så jag tror att Naturvårdsverket, rätta mig om jag har fel, Mark, hamnade på någon typ av klassificering som är så här egentligen och som egentligen trivs bättre med än den ursprungliga MA-klassificeringen. Vi har ett antal indirekta ekosystemtjänster, processer och funktioner. Det här är den klassiska ekologins område då. Sen har vi ett antal direkta ekosystemtjänster. Det är till exempel jord- och skogsbrukens bruksområdet. De här sakerna producerar tillsammans ett antal nyttigheter, varor som då lämnar naturvetenskapen skulle man kunna säga och träder in i ekonomi och samhällsvetenskap. Därför att det handlar om dels vilka nyttigheter som produceras och hur de säljs på en marknad. Men också hur den här värderingen ska göra. Och där Naturvårdsverket också var tydlig på att det finns monetär värdering. Det finns kvantitativ värdering och kvalitativ värdering. Det här känner jag mig ganska trygg i det här schemat i alla fall. Mark berättade om att ekosystemtjänstbegreppet har blivit en del av arbetet med biologisk mångfald. Och det känns ganska naturligt när man ser den här historien. Men jag är inte så säker på att det verkligen är så helt lyckat. Och det har att göra med att ekosystemtjänster och biologisk mångfald är faktiskt inte samma sak. Båda sakerna har att göra med naturen och hur vi förvaltar den. Men det är inte samma mångfald och samma natur som vi förvaltar. Så till exempel om vi tittar på de rödlistade arterna här då, de som vi skyddar med hjälp av hänsyn i bästa fall i alla fall och i reservat och nationalparker, då har vi liksom en väldigt tydlig lista. Vi har en väl utarbetad röd lista som vi kan följa efter här. Tittar vi däremot på den vanliga biologiska mångfalden som står för ekosystemtjänsterna så är det inte alls samma stringens i det arbetet. Och egentligen är det faktiskt så att vi vet inte riktigt hur biologiska mångfalden kopplar till ekosystemtjänster och funktionella ekosystem. Och det är inte ens samma biologiska mångfald som är rödlistad och som är den som står för till exempel pollinering. Så där har vi ett problem som vi måste försöka lösa på ett eller annat sätt. Och jag skulle vilja mena att det oftast inte är samma habitatskötsel eller landskapsskötsel som vi behöver ha för de här två olika komponenterna av mångfaldsarbetet i så fall. Och då kommer jag inte till någon annan slutsats än att ekosystemtjänster faktiskt innebär en vidgning av mångfaldsarbetet från ett fokus på skyddade områden och reservat till vardags- och produktionslandskapet. Och det är någonting som tidigare ekologer har kanske varit ganska dåliga på att hantera, fast vi har blivit bättre de sista 10-15 åren. Men här har vi både ett kunskapsproblem men också ett problem hur vi ska förhålla oss till då både rödlistorna och till den vanliga mångfalden som jag tycker ska vara intressant att diskutera vidare. Nu ska vi se, hur mycket tid har jag? 7 minuter. Jag hade tänkt att gå igenom några viktiga ekosystemtjänster. Vi vet säkert vilka de är eller vad de är för någonting men jag tror det kan vara poäng att peka på dem igen. Produktion av skog och grödor är ju liksom en grundläggande ekosystemtjänst. Det är här vi får mycket av värdet från naturen. Men bakom de här ligger ju ett antal andra saker och det är de som ofta är intressanta. Till exempel om vi vill att det ska produceras mycket vete eller korn, då kan det vara bra att kontrollera till exempel skadegörare som havrebladlusen, som är en viktig skadegörare på stråsäd. Den tror vi i alla fall kan hanteras genom att gynna de här
nyttiga insekterna som äter upp havrebladlusen som här sitter då och käkar på ett vetestrå. Ett ungt vetestrå. Det här har det funnits forskning om på SLU i, nu måste det vara 40 år snart. Och tack vare att det har funnits en sån forskning här på SLU så kunde vi, fast ett tag sedan nu, göra ett försök att värdera med hjälp av experiment. Värdera hur mycket är de här naturliga fienderna värda egentligen. Och det, egentligen var det så att vi var mest intresserade av att se om de hade någon effekt överhuvudtaget. Men gör man det här på ett smart sätt, som det visade sig att det var, då kan man sen då gå direkt från den undvikta den skördeminskning man har undvikit genom att ha naturliga fiender kan man gå direkt till priset på ja, i det här fallet korn måste det ha varit under 1999. Och då kom vi fram till att de här naturliga fienderna är värda 340 kronor per hektar på de här 10 gårdarna här runt Uppsala. Det är inte så där jättemycket pengar, men det kan ju vara viktigt på marginalen. Men det här är en av anledningarna till att jag känner mig extremt skeptisk till att försöka värdera ekosystemtjänster, att sätta ett pris på dem. Att det här säger egentligen bara, ja, de naturliga fienderna har förmodligen ett värde som är större än noll. Men om det är 340 kronor, ett annat år skulle det kunna vara 1000 kronor, ett tredje år skulle det kunna vara noll. Det beror helt på vilket bladlusangrepp vi har till exempel och sådana saker. Och att försöka ta det här värdet och extrapolera, eller jo, extrapolera det nog man gör, till hela Sverige. Det förefaller mig synnerligen ovetenskapligt. Skulle vi göra det för hela Sverige så skulle vi behöva en helt annan storlek på de här undersökningarna. Och jag tror inte det är någon egentligen som skulle vilja göra det. Om man inte fick mycket betalt. En annan sån här indirekt ekosystemtjänst som jag vill lyfta fram och som faktiskt är rätt välstuderad och som dessutom är viktig, det är pollinering. Och då ska vi komma ihåg att de flesta bulkgrödor här på jorden inte är pollinerade av något annat än vind. Så att det är inte de jag pratar om, utan det är de som gör livet roligare att leva, kanske. Och i det här fallet så handlar det om klöver som klöverfröproduktion som behövs för klövervallar. Och då kan vi se här, det var Ricardo Bomarco vid min institution som gjorde den här studien tillsammans med några andra, bland annat en doktorand. Och det, vad han har gjort är att han har tagit gamla data från SLU från 1940-talet och tittat på hur såg humlornas liksom diversitet ut. Och den diversiteten, den funktionella diversiteten, den mäter man med tunglängden. Och då kan ni se här att det här 1940 det är ganska bra diversitet och det är korta och långa tungor om vartannat här. Medan däremot 2010 när man gjorde samma inventeringar så är det egentligen bara en eller möjligtvis två arter kvar och de har korta tungor allihop. Har det här någon betydelse då? Det är väldigt, eftersom det inte gjordes några försök på 1940-talet så blir det en indirekt koppling. Men vad som är intressant är att för de flesta växter eller jordbruksgrödor så har man haft en rejäl skördeökning sedan 1940-talet. För stråsäd 200%, för oljeväxter 80% när jag tittade på sist. Men för klöver ingen ökning alls. Så förmodligen är det så att den här skillnaden den har lett till problem med pollineringen. Och vad Ricardo också lyckades visa det är att variationen är i pollineringen betyder större mellanår. Så här har vi liksom en intressant ekosystemtjänst som har betydelse för åtminstone en viss del av jordbruket och som vi egentligen inte vet hur vi ska hantera i framtiden. Det tycker jag är intressant. Några andra ekosystemtjänster, vi har till exempel markbördighet, näringsämnesomsättning och kolfastläggning. Ganska okända saker egentligen, fast vi vet ju att de finns. Men hur ska vi värdera dem här? Ingen aning just nu. Och sen har vi då de här sociala och kulturella ekosystemtjänsterna. Mark har nämnt dem. Men jag tror att det är viktigt att påpeka att för många människor så är det kanske de här ekosystemtjänsterna som verkligen angår dem. Snarare än till exempel biologisk kontroll. Om man inte är trädgårdsodlare. För att nu avsluta då. För att förvalta ekosystemtjänster så behöver vi faktiskt ställa frågor om markanvändning och ekologisk hållbarhet. Och det handlar om markanvändningen i produktionslandskapet. Och vi kommer att både behöva diskutera biologisk mångfald i sig och ekosystemtjänster. Får jag lyfta fram några kunskapsbehov också eller vill du sätta stopp för mig? Okej. Sist en lista på viktiga kunskapsbehov. Vad jag tycker är, de här utredningarna som har varit ganska bra, men jag tror att man har
Jag tycker personligen att man har missat kunskapsbehoven ganska grovt i dem. Och det kan ju bero på att jag då är ekolog och skulle vilja lyfta fram ekologin. Så jag vill inte helt utesluta den hypotesen. Men i alla fall, jag har försökt identifiera viktiga kunskapsbehov. Och det första är att vi behöver betydligt bättre kunskap om vilka ekologiska processer som ligger bakom de direkta ekosystemtjänsterna, alltså de indirekta ekosystemtjänsterna. Vi behöver förstå dem bättre, och vi behöver förstå dem för att vi ska kunna designa robusta produktionsekosystem i framtiden. Och vi vet ju egentligen kanske lite grann om vilka processer det är vi ska studera, men vad det är liksom, hur de relaterar till exempel platsen, till gårdens utseende, till landskapets utseende, hur vi ska förvalta dem nationellt eller globalt. Det här är frågor som vi fortfarande inte har löst. Relationen mellan biologisk mångfald och ekosystemtjänster. När man läser utredningar och när man läser policydokument så verkar det som att det här är helt klart. Det finns en relation mellan biologisk mångfald och både ekosystemtjänsternas hastigheter och resiliensen i de här ekosystemtjänsterna. Som vetenskapsman så vill jag bara säga, det vet man inte. Vi vet inte vilken mångfald som behövs, vi vet inte vilka arter som behövs, och vi vet inte ens vilka tjänster det är som är viktiga eller som har en viktig relation till den biologiska mångfalden. Och vi vet inte vilken roll biologisk mångfald spelar för resilienta ekosystemtjänster i praktiken, även om det finns en teori som talar om för oss att det förmodligen är så att ökad biologisk mångfald leder till resilienta ekosystemtjänster. Och bara för att ta ett exempel, så att det går faktiskt att använda FOMAs data för att studera de här sakerna. Och i det här fallet så med hjälp av folk från både Riksskogstaxen och markinventeringen och en marinekolog som inte visste någonting om trädproduktion, så studerade vi eller vi snubblade över ett resultat, nämligen att de flesta ekosystemtjänster som man kan mäta i en vanlig skog verkar ha en positiv relation till trädartsrikedom. Träproduktion, kolfastläggning, blåbärsproduktion, vad har vi där då? Ja, det är viltproduktionspotential och så två mått på biologisk mångfald. Min poäng här är att det här är ungefär vad vi vet idag. Det här kan vi göra en hel del av, och man skulle kunna också kunna påverka kanske hur skogen ska skötas med hjälp av det här. Vad som är problemet är att det här är helt irrelevant för hur vi ska förvalta den rödlistade biologiska mångfalden förstås. Ett annat viktigt kunskapsbehov är relationen mellan olika ekosystemtjänster. Då vill jag återigen lyfta fram samma studie där vi kunde se att det finns inga såna här uppenbara mer av allt lösningar i den svenska skogen. Det finns en väldigt tydlig negativ relation mellan skogsproduktion eller virkesproduktion och blåbärsproduktion, viltproduktion och död ved. Och det betyder att det inte går att få mer av allt samtidigt, utan vi hamnar i en situation där vi måste fundera på hur ska skogen se ut och vad är det vi vill ha ut av den? Och det här är ett sätt att illustrera det. Om man sätter alla ekosystemtjänsterna, de här sex ekosystemtjänsterna, mellan 0 och 1, och så tittar man efter hur den här relationen mellan artrikedomen hos träden och den samlade leveransen av ekosystemtjänster är. Nu händer det något här. Så upptäcker vi att ingen av de här riksskogstaxytorna, de producerar egentligen mer än 40% av den totala möjliga mängden ekosystemtjänster. Och det betyder att en del ytor är bra på en sak men dåliga på en annan sak. En andra ytor är kanske bra på bärproduktion men då sämre på någonting annat. Och det här är ju förstås ett förvaltningsproblem. Och sen har vi då kartlägga och värdera ekosystemtjänster i produktionslandskapen, som jag tänker hoppa, det kommer vi tillbaka till. Så det finns stora kunskapsbehov. Dels när det gäller ekosystemtjänster, och de har att göra med ekologi och hållbarhet, och framförallt hur man ska integrera ekosystemtjänsterna i samhället och i planeringen. Och den här planeringen är den som jag skulle vilja lyfta fram snarare än värderingen. Jag tror att, fel sagt av mig. Planeringsfrågorna kräver förstås att vi har någon sorts värdering av det här, men det är planeringsproblematiken som är den viktiga. Och i planeringsproblematiken som ligger utanför naturvetenskaperna, då hamnar vi i målkonflikter och värderingar. Och sen vill jag också då lyfta fram generationsmålet som jag tror att man måste förhålla sig till här. Och hela den här diskussionen, den slutar tyvärr i
att det inte alls är bara naturvetenskap som kommer behövas, utan det handlar om grundläggande värderingsproblem. Vem är det som bestämmer vad som ska värderas och hur ska man göra det? Vem är det som ska bestämma om det finns en målkonflikt eller inte? Och hur ska det i så fall hanteras? Jag skulle vilja då avsluta med frågan, vem är det egentligen som har makten över ekosystemtjänsterna? Och den frågan kan ni ta med er i de närmaste åren. Tack.